kämpe Erik Larsson i Bonde och skogsarbetare. I yngre dag var han hästhandlare och for omkring på marknaderna runt om i socknarna. Du sa att du mindes gubben. Du har sett han när du bodde granne med honom. Ja, jag minns han på lite där hemma där. Jo, ja. Minns du hur han såg ut och hur han for liksom? Ja, bra gången, smalen, magen och kär. Kvick var han. Rölen, kvick. Det var han i temperamentet, var han ens? Jag vet inte hur han var. Han var något snabb, så du. Hastig liksom. Mm. Har du hört några historier om fiske? Ja, men jag har ju hört förut. Nej. Han har never sett en full fisk. Nej. Har du hört det? Nej. Jo. Och då sa han att jag var mitt i villande skojamsan. Full never sett en fisk och bara säck för slag, sa han. Hej, frestelsherre, sa han. Vad menar du? Det förstod jag inte riktigt. Nej. Så han hade näversäcken full med fisk? Ja, full i fisk hade han. Säck fästlade och fästlade på säcken var och. Så han kom in och fläck med säcken. Jaha, så det var han var bättre bär hemma sig. Innan han fick lag här, så då vet du. Hade han skjutit mycket älgar den där? Jag vet inte för den. Det var han som sa att han skulle ut som kärja, så han kunde göra brom i halmen landet vid aktien. När man hade dem där allihop. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Kämp-Erik har många fina avelsdiplom och hästen måste filmas. Och så här har Epebokara sprungit på många marknader långt före rosens tid. Så det är jag, nu har jag gick ut.